Det är dags för Biltokigs stora Rolls Royce-äventyr. Vi ska få ett exklusivt besök på Rolls Royce-fabrik och få träffa magikerna som jobbar med skinn och trä där. Och naturligtvis så åker vi Rolls Royce till fabriken och blir upphämtade av... Well, Colin, you're picking us up. What are you driving us in today? This is a Ghost black badge. Let's go then. Okay, perfect. Vad kan man säga om det här? Självklart så ska man bli upphämtad i en Rolls Royce Ghost med V12-motor på och dubbelturbo på, jag tror 572 hästar. Jag tycker det är lite kul också, om ni tittar här, om ni såg reportaget när vi fick köra den här bilen i Stockholm, så har vi också det här fantastiska stjärntaket. Och jag tror att Colin på ett väldigt bekvämt sätt kommer att ta oss nu hela vägen ner till Goodwood. Det ser jag fram emot. En Rolls Royce Silver Dawn från 1952. Där borta är en Ghost. Idag ska Biltokig in på Rolls Royce-fabriken i Goodwood i södra England. Det blir hantverks halleluja kan man säga. Men jag tänkte, ni måste ju få se på bilarna som står parkerade utanför den här bilfabriken. Som jag sa, först och främst, det här är alltså en Rolls Royce Silver Dawn som Rolls Royce köpte tillbaka när den nya Dawnen skulle lanseras. Det där är ju en tjusig bil om ni frågar mig. Det här, vet ni vad det är för någonting? Jo, det är en Rolls Royce Ghost. Den här bilen togs alltså fram för att Rolls Royce kunder ville ha en lite mindre sportigare modell. Och då tänker ni, liten sportig, jajamensan. Snart kommer ni att förstå varför Ghosten är liten och sportig. Men först har vi en titt på det senaste tillskottet i Rolls Royce lineup. Den här Sport Utility Vehicle som heter Cullinan. Stor, ja. Och bredvid den så står Wraith. Och den här Wraithen är en black badge. Och det här är det fräckaste och sportigaste som går att få tag på om man pratar Rolls Royce. Den är ju ganska snygg också får man säga. Och sen så har vi här då... Oj, här har vi en Ghost till. Tjusig, sportig, liten. Och sen så kilar vi över här till Silverdalen. Den första cabrioleten på ganska länge i Rolls Royce line-upen. Den fanns ju på 70-talet var fram till 80-talet. Stor, kidnappardörrar, V12 med dubbelturbos på 570 någonting hästar. Tjusig. Och nu kommer jag till förklaringen till varför man faktiskt kan säga att den här Ghosten är en liten bil. För ni ser ju den där va? Liten och liten. Men här. Rolls Royce Phantom 8. Det här mina vänner är en fet bil. Den är inte bara stor, bred och tjusig. Den går också som en raket får man väl nästan säga. Med sin V12 med dubbelturbo. Jajamensan. Det där är vad jag kallar för Rolls Royce Overload. Och ändå inte, för jag känner att jag inte kan få nog. Så jag ska knalla in här och tillbringa dagen på Rolls Royce-fabriken i Goodwood. Jag återkommer med rapporter förstås. Tack för att ni tittade. Vi är på Rolls Royce-fabriken där allting görs för hand. Och jag har David med mig här. Jag tänkte att han får berätta lite vad vi är och vad som händer. Det här är faktiskt skithäftigt. Men ni får lyssna på David här istället. So David, I just made an introduction, so I told the viewers where we are, but could you be a little more specific? What's going on down here? We're standing on the bridge overlooking what? Overlooking the plant, the line, where every Rolls-Royce is made. This is the only place in the world where you'll have Rolls-Royce motor cars created and assembled. And you'll notice that there's only one line. We have a 5-model range. But the fact that we have no robots enabled us to be as flexible as we wish to be. And so we don't need to reprogram, etc., etc., etc. My colleagues on the floor are able to work on any model
and at any station. There are 28 stages of assembly, and yes, it makes it more interesting for them that the fact that they can work at any stage. How long does it take to actually produce a Phantom 8? When you know, from the first hand put in the production and to when it rolls out of here? Yeah, that's a difficult question to answer because it will depend on how bespoke the car is going to be, what you're having made specially for you. But in terms of assembly, if I started work at 6 o'clock this morning, I'm going to finish at 11 o'clock tonight, recommence tomorrow morning, and by about coffee time, hopefully, your car will be fully assembled. I would love to get down there. Can we have a closer look? Och står alltså mitt i produktionslinan för Rolls Royce. Och allting är gjort för hand såklart. Och det är så att det är ingen här som är specialist på den ena eller andra modellen, utan man jobbar på den bil som kommer. Så här har vi en Cullinan och på andra sidan så har vi en cabriolet som precis har fått sin topp påsatt. Och så här, precis som med kostymer, nu använder inte jag kostym sådär, men de jag har, de är ju köpta färdigsydda. Och det här är så långt ifrån färdigsydd bil man kan komma. Allting är vad de kallar bespoke. Man kan välja hur varenda detalj ska vara. Jag måste säga att jag blir lite sugen. Jag gillar ju custombilar. Och på Rolls Royce kan man väl säga att varenda bil är custom helt enkelt. We're in the surface finishing department. Tell me, just some basics around how many layers of paint that goes on and how you can work with the finish of it. Every car is going to have at least 7 coats on the body. Some cars may have up to 22 coats. You could have 45 kilograms in weight just of coat going onto the motor car, because it's not just a question of painting. We have a lot of special effects. We use glass, ceramics, metals into the paint. Last year we crushed around 2,000 diamonds, infused them into the paint. They were a little unstable, so we had to create a special layer of lacquer. All of our cars have at least 2 layers of lacquer on them, which is quite unusual. Our coats, of course, are thicker than the industry norm. That's why there's going to be maybe 45 kilograms in weight of coat going onto the motor car. The reason that our motor cars are a little heavy. It's going to take a week to paint the car, minimum. Might be 2 weeks if you're having 2 tones, but obviously with some of the special effects we're encouraging and participating in here, it may take a little longer. As with everything else we do here, we do not rush. We're going to take our time. Interestingly, once we've finally painted the car, 4 people by hand will polish the car for about 5 hours. And hence, later on, when we're walking down the line, you will see the cars in a very highly polished state. They're going to get dirty on the line. Every car goes on a road test outside in any weather. So, yes, dirty. So the last thing that happens here, again, under many different kinds of light, ultraviolet, lights that show up holograms, we will again, with 4 people, polish by hand until someone is able to say, that's perfect. Well, this is a very small Rolls Royce, but let's forget about that and focus on the paint. What do we see here? Well, this is a splash of the paint where we used the crushed 2,000 diamonds. We've already done 2 cars. We have some left for another, so get your deposit in quick. It's just one of the many things we can do with a car in terms of colour and effect. Over to our left, we have a small sample of paint. We have a range of choice of tones and shades of colour, 44,000 plus, which would seem to me impossible. But when I explain to you that people often send in items of clothing, lipstick, we've copied a dog exactly. We take the hairs, get the DNA. To get the colour of the dog's fur? Yes, someone requested they want that. Shoes, something from your home, whatever. There's a gentleman that chose a petal from a flower that he saw in California, and we reproduced that. There's an example of that over here. There's also another colour I haven't mentioned, and it's your colour. We will mix until you're happy. That's the colour for me. It'll be a unique colour. We won't use it again. It's registered as your company because it's your property. And you can give it a name. There's a colour over to my left which is called Selena Red. And if you want this colour, and there's more to the colour, there's a lot going underneath it,
we have to ask that owner's permission for it. The last thing that we do here, on my right here, we have examples of what we call a coach line. It's the last thing that goes onto a motor car, a line along the side of it. But of course now people want a little bit more than that. They want their family pets, they want Art Deco. We do Arabic handwriting. We can do your company logos. And it's done by hand, of course. There's a lovely gentleman, associate of mine called Mark Court, and he has practiced for many years and perfected the art. Freehand, he's painting these lines. We use a special mix of paint, and over the course of 4 or 5 days it works its way into the body of the car. It becomes part of the car. We can't wipe it off. And then we leave it, because we want you and your friends to come along, touch, feel and see, my goodness, it is real paint. And yes, a machine would have applied it better. It's done by hand. It's the very last thing that goes on to a motor car. Nu är vi alltså i Rolls Royce lackverkstad. Och som sagt var, här är Mark Wilhans, Ola Torslund och alla andra. Ja, de håller på med pinstriping här på Rolls Royce också. Men kanske framförallt, jag vet inte om ni uppfattade det, men den här bilen, när det kommer till Rolls Royce så är det så. Nej, allt är inte guld som glittrar, men allting som glittrar på Rolls Royce är diamanter. Den där lilla bilen är alltså målad med färg som består av tusentals krossade diamanter. Rolls Royce